Hej på er och varmt välkomna tillbaka till min YouTube-kanal. I dagens video tänker jag att vi ska karva den här lilla orangea söta pumpan som jag fått av min mamma. För att jag känner att nu är ju oktober igång, det är ju Halloween-månaden. Så det är lika bra att bara sätta igång med alla de här Halloween-förberedelserna och dekorerna och allt man kan tänka sig. Så idag ska vi alltså karva den här lilla pumpan. Så jag tycker att vi kör igång helt enkelt. Och så här ser dagens setup ut. Alltså jag tycker det är så himla mysigt det här. Nu jäklar kör vi igång med karvandet av den här pumpan. Men innan vi kör igång med karvandet så måste jag ju faktiskt måla upp en mall på pumpan. Jag tänker att först och främst ska jag ju såga ett litet hål här så att jag får som ett litet lock i pumpan. Och sen ska jag också ha lite, men som en traditionell pumpa kan man väl säga. Lite så här trekantiga ögon och lite härlig mun och sådär. Så det jag ska börja med det är ju först och främst att måla upp de här hålen som jag ska skapa. Och se lite vart jag vill ha ansiktet. Det är ju en ganska sned pumpa som ni ser. Så jag kommer nog vilja ha ansiktet på den här sidan som är lite mer uppåt och utåt och sådär. Så att jag tycker att vi rullar igång helt enkelt. Jag håller på att kolla här på monitorn hela tiden. Jag har en ny kamera. Jag vet inte om ni märker skillnaden på den här kameran och den här kameran. Det är ju lite skillnad i färg och sånt där, men jag hoppas att det går bra ändå. Hur som helst, vi ska börja med att helt enkelt rita ut vart ögonen ska vara, vart munnen ska vara, om jag ska ha någon näsa. Jag vet inte riktigt, jag kanske ska ha näsa, jag får se. Och sen ska jag då måla ut vart jag då ska, eller jag vet inte om jag målar ut det riktigt, men vart jag ska skära det här locket. För det ska ju faktiskt börja med sen när jag är klar med mallen. Så jag tänker att vi börjar med att bara måla upp den här pumpan helt enkelt. Jag är supertaggad på det här. Och jag använder mig av en blyertspenna för jag känner att jag vill inte hålla på och känner att man kanske målar fel och så kan man inte sudda det om man målar med en riktigt så här stark penna och sådär. Så att därför målar jag med en blyerts idag helt enkelt. Är jag nöjd? Är jag verkligen det? Jag vet inte riktigt. Det här... Det blir väldigt täta ögon, men det är ju trots allt en väldigt liten pumpa. Så jag vet inte om ni ser ögonen på så här långt håll eller på att säga. Alltså det är ju väldigt svagt med den här blyertspennan. Men det är ju här en fyrkant och där en fyrkant. Och så tänker jag att jag skulle ha en mun här nedanför också. Det tror jag kan bli jättesnyggt. Frågan är bara om jag ska ha tänder i munnen. Det är ju liksom den stora frågan. Ska man ha tänder i munnen? Eller ska man inte ha tänder i munnen? That's the big question. Vi kör igång helt enkelt och ser lite hur munnen ens blir. Den kanske blir jätteful, det vet man ju aldrig. Vet ni vad? Jag går faktiskt in med en bläckpenna också för att jag tror inte man ser alls i kameran hur jag vill ha det. Och det är jättetråkigt för er. Så att jag ska gå in med en bläckpenna nu när jag är säker på hur jag faktiskt vill ha det. Och bara måla ut så att jag vet exakt. Så där, här har vi då ögonen. Jag tycker att det blev supergulligt. Och nu ska jag bara fylla i munnen också så att den syns ordentligt. Nu ser jag ju knappt själv vart jag ritade. Det var inte bra. Vad tror ni om det här? Kan det bli snyggt? Jag hoppas det i alla fall. Jag är i alla fall supernöjd med den här uppmalningen här. Så nu tänker jag att vi ska ta en liten kniv och gå in här längst upp på pumpan. För jag tänker att först och främst ska ta bort locket, sen ska jag gröpa ur pumpan. Och därför kan vi börja och skära i de här mallarna. Här är ju då det knepiga. Hur skär man upp en pumpa på bästa sätt? I mitt huvud så ska man skära lite snett tänker jag. För då har ju locket någonting att fästa på här på kanterna. Men ja, vi testar helt enkelt. Och ser om det här ens går. Åh jäklar. Den är jättehård. Alltså ser ni? Kniven står rakt upp. Det här blir spännande. Vi kör en liten snabbspolning tror jag. Jag känner väl att jag måste pausa här och be om ursäkt till alla som faktiskt kan hantera en kniv. Jag förstår att ni verkligen bara ryser av att kolla på mig just nu. Men håll ut, det är bara några sekunder kvar hörni. Jag tror inte ni förstår hur svettig jag är just nu. Alltså det här är så fysiskt ansträngande. Särskilt när man har mysig tjocktröja på sig. Men i alla fall sågat hela vägen runt. Och jag tror att jag ska kunna få upp det här locket. Men bara kämpa lite. Oh my god hörni, det här ser så jäkla halloweenigt ut. Alltså jag vet inte. Får vi en närbild på det här? Jag tycker det ser hur jäkla coolt som helst ut. Men det jag ska göra nu är att jag ska då gröpa ur hela pumpan. Så att jag har förberett här med en skål som jag ska använda och en sked som jag också ska använda då. Så bara lägga allt
allt pumpagojs i helt enkelt. Oj. Innan den här videon är klar kommer jag pumpa över hela vardagsrummet känner jag. Så där locket är färdigrensat, jag kanske går in och skrapar lite mer på det senare, men så här ser i alla fall ut just nu. Så nu tänker jag att vi ska gå in på pumpainnehållet för att få ut allt det här gojset, så man kan ställa in ett ljus och så man kan skära de här konturerna och sådär. Pumpa har verkligen en speciell doft. Oj. Så där någonting. Nu har jag lyckats skrapa ut den någorlunda väl. Så jag tänker att vi ska gå in på konturerna nu och skära ut dem helt enkelt. Och jag är supertaggad på det här. Jag hoppas att det inte kommer gå fel. För det är ganska mycket detaljer här på munnen som ni säkert såg. Så jag hoppas att det kommer gå bra att skära ut. Men ja, vi får se helt enkelt. Oh my god! Ögat är ute, jag är supertaggad på att bara fortsätta nu, så vi kör andra ögat också. Oj! Nej! Jag har ju suttit här och låtit er stirra mest på den här utskärningen, så att jag har inte riktigt sett nivåskillnaden. Men alltså ni ser, det ser ju hemskt ut, ögonen är på helt olika nivåer. Nej men vad är det här? Hur fixar vi det här nu då? Alltså den ser ju supercool ut här i kameran, men i verkligheten, alltså ögonen är ju på helt olika nivåer. Jag vet inte riktigt hur jag lyckades med det här. Men ja, vi kör helt enkelt munnen nu, så får vi se lite hur den här blir. Det gör ingenting att den är lite sned och sådär. Det är ändå Halloween, då får man vara lite sned tycker jag. Jag avvek faktiskt en hel del från mallen, men alltså det här känns så jäkla bra. Jag ska ju såklart ta bort det här som är mellan tänderna som ni ser, alltså det här lagojsiga som ni ser. Men utöver det så jag är jättenöjd, det här blev verkligen superbra. Så att jag ska bara ta bort det här gojset och sen ska jag få visa er resultatet hoppas jag. Jag ska också ta bort det här, de här pennsträcken tänker jag, på något sätt. Jag hoppas att man bara kan gnugga bort det här liknande. Så där någonting. Nu ska jag bara gröpa ur det här också. Det verkar faktiskt gå att bara gnugga bort de här strecken, så det kan jag verkligen rekommendera om ifall ni också ska göra en sån här pumpa, att man behöver inte vara så himla noga. Man kan ju faktiskt gnugga bort även bläck på pumpor. Jag är så jäkla nöjd med den här pumpan. Den är ju lite konstig, den är lite skev som ni ser, den har ju inte riktigt ögonen på samma nivå. Men jag tycker att det är okej, alltså det är ändå Halloween och då är ju allting lite konstigt och knasigt och inte helt perfekt. Och nu är bara stora frågan, kommer mitt lock att passa? Jag har ju det här och nu är det sanningens ögonblick hörni. Men alltså, det här är perfekt. Jag ska ju se hur det ser ut med ljus i såklart också. Men som ni ser här i minikameran, det ser ju verkligen helt perfekt ut. Alltså jag har gjort min egna Halloween-pumpa för första gången i hela mitt liv. Och jag kan inte vara stoltare. Nu återstår det sista slutgiltiga testet. Om det går att få i ett värmeljus helt enkelt. Så jag tänker att vi ska tända det här. Så där någonting. För att vi ska kunna se hur det har blivit så tänker jag att vi ska gå in i badrummet, stänga dörren och kolla på resultatet. Alltså hörni, jag finner inte riktigt ord just nu. Det här blev så jäkla coolt. Ser ni vad jag ser? Min lilla pumpa här bak som sitter och smilar mot kameran. Den blev ju verkligen supercool måste jag säga. Så ja, jag skulle avsluta videon här. Det var ju det jag skulle säga egentligen. Så tusen tack för att ni är med mig ända till slutet. Ni får jättegärna trycka en stor tumme upp ifall ni gillar den här videon. Och glöm inte heller att prenumerera ifall ni vill se mig i nästa video. Ha det så jättebra. Mwah!